Hej och välkommen till oss, Björksveds i Vallstena. Jag läser ur Markus evangeliet 14, 43 till 32. Medan Jesu ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en folkhop med svärd och påkar, utsänd från översteprästerna och de skriftlärda och de äldsta. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Det som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning. När han nu kom dit gick han genast fram till Jesus. Rabbi, sade han och kysste honom. Då grep det Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sade Jesus till dem. Som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag har jag varit med er i templet och undervisat utan att ni har gripit mig. Men skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade en linneskynka på sig ville följa med Jesus. Honom tog det fast. Men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Så lyder Herrens ord. Jesus i Getsemane. Han har kommit dit och bett. Han som sa, följ mig, till sina lärjungar. Han blir nu lämnad ensam. Förrådd av en av sina närmsta. Och vi har kanske alla någon gång utsatts för just det, att bli förrådd av någon som vi trodde på, någon som vi hade nära, men som lämnade oss. Jesus vet vad det är att vara människa. Och nu, här i Getsemane, blir han ensam. Alla lämnar honom och han är kvar för att gå till mötes det som Gud, vår fader, har givit att han ska göra. Se, vi går upp till Jerusalem i heliga fastetiden att skåda hur Jesus Krist, Guds son, i syndare ställe Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.